Och då har de cirka 100 meter kvar till start. De är iväg i V5-mans fjärde avdelning galopp för ett Färsta Marco. Till ledningen 6 Gandina som tar hand om kommandot följt av 2 Brisgås Millie. Sen har vi som tredje 7 Esha Frey. Där bakom 4 Ylving. 6 Gandina där framme i täten nu med 2 Brisgås Millie på utsidan. På väg att få ledarskifte då när 2 Brisgås Millie tar över som tredje 7 Esha Frey. Som fjärde följer 4 Ylving. På väg upp för att passera 500 meter alldeles strax. Med nummer 2 Brisgås Miller där framme i täten 500 meter på 1:33,2. Kollar vi längre ner som 3 i andra spår. 10 Slotts Linda. Då blir vi lucka sedan ner till klungan där bakom. Där vi hittar nummer 5 Hara Modig, 11 BG Ramona M. Följd av nummer 3 Åstas Ingegärd och 9 Blixten. 4 Ylving på gång via tredje spår. Men det är nummer 2 Brisgås Millie som leder på väg upp till varvet 1000 meter på 1:33,1. 4 Ylving tillbaka som tvåa i andra spår. Ryggledaren för 6 Gandina. Som femte följer 10 Slotts Linda. På väg att få kontakter bakom också då nummer 5 Hara Modig. Som har 11 BG Ramona M bakom sig. Luckan ner till 3 Åstas Ingegärd. Som på sin utsida har nummer 9 Blixten. Ut på den sista bortre långsidan då, Fastighetsbyrån Leksand där framme i täten. Där finns nummer 2 Brisgås Millie. Leder med 6 Gandina i rygg på ledaren. 7 Esha Frey följs av 4 Ylving. Längre ner också 10 Slotts Linda. Diskvalificerad häst nummer 1, Färsta Marco, Viktor Kylin Blom. På väg in i den sista svängen då med 500 meter kvar. Nummer 2 Brisgås Millie är som leder, 6 Gandina följer som andra. Upp som tredje 4 Ylving. Det är nummer 2 Brisgås Millie följt av 6 Gandina. Som tredje har vi nummer 4 Ylving. Som har några längder fram till ledande nummer 2 Brisgås Millie. Som leder här vid upploppets början nummer 2 Brisgås Millie har en lucka ner till nummer 6 Gandina. Här finns också nummer 4 Ylving. 100 meter kvar. 2 Brisgås Millie har fortfarande greppet. Följde bakom av 6 Gandina och nummer 4 Ylving som är uppe som andra. Men med grepp. Nummer 2 Brisgås Millie. Ja, det kommer blommor såklart ifrån Fastighetsbyrån Leksand.
Och det handlar om vinnaren av lopp 5, VFM:s fjärde avdelning. Oskar J. Andersson som vinner med Fredrik Tengstads nummer 2, Brisgås Milly. Ett snyggt segerfoto innan vi ska växla några ord med Oskar och så småningom också dra lite vinnare ifrån Leksands Sparbank när det gäller tävlingen. Får vi se vilka som har vunnit den. Klart är det i alla fall att Oskar J. Andersson har vunnit och det har han gjort tillsammans med Brisgås Milly. Grattis till segern, Oskar. Tack så mycket. Härligt att du var tillbaka på banan och i vinnarkirken med lite publik, kan jag tänka. Ja, det är fantastiskt. Alltså, det är, man kan inte riktigt förstå hur mycket man saknar det här när man vande oss att det inte var någon alls här. Men det här är ju otroligt trevligt. Hur var det då? Utan publik och allt det där? Ja, men som sagt, vi vande oss. Det vart en vardag att åka på och tävla och köra vårt race. Men direkt så fort det började släppa det på så kände man ju vilken skillnad det var på känsla på att vara på tävlingsbanorna. Härligt, och nu kommer du strax få applåder också efter att ha vunnit med Brisgås Milly. Första segern kom nu i fjärde starten. Hur var resan? Ja, men den vart rätt så bekväm. Hon var en väldigt mysig travare som sprang mest och skötte sig själv. Och, nej, det var trevligt mest hela vägen. Och du har redan räknat in en seger här tidigare idag också i Beauty Supernova som du tränar. Grattis till det också. Ja, tack så jättemycket. Det var riktigt roligt. Ja, vad känner du kring henne? Ja, men hon har en seger i raden i och för sig, men hon har haft lite otur. Hon har fått, det har blivit lite tuffa lopp och hon har gjort det bra tycker jag. Så att hon förtjänade en seger. Hon var nog inte som bäst idag såg det ut som, men ändå så lyckades hon vinna. Så det var väldigt skoj. Rullar på väldigt bra i stallet väl? Ja, det tycker jag. Vi hade en häftig helg och var med i E3-final och var trea i en V75-final efter ett riktigt tufft lopp av One Kind of Art. Sen hade man gärna satt pricken över dit där, men det är som det. Bra häst där du. Var han nere och gnugga en 11 tid nu va? Ja, precis. Med 09 tid första varvet där. Så att det är en häftig häst. Bra. Grattis till det här Oskar och fortsätt kämpa på. Tack så mycket. Oskar J. Andersson alltså som vinner och förutom att han hade Beauty Supernova alltså så vinner han nu med Brisgås Milly. Ska vi kolla på segerdefileringen här och sen så ska vi dra lite vinnare också i Leksands Sparbanks tipstävling alldeles strax.